31 och 61 eller 41 47 eller 41 76. Du har ekvationen 7x är lika med 3x plus 16. Så har vi 7x är lika med 3x är därmed 16. För att lösa den vi ska göra 0, den som är minst. Den här gången det är 3x som är minst. Så jag ska göra den till 0, så tar jag med 3x, så tar jag med 3x. Så den här är 0, så är det 4x är lika med 16. Då dividerar jag båda leden med 4, med 4, så är det x är lika med 4. Ska vi svara på de frågorna? Ja. Vilket är den minsta x-termen, så har vi 3x. Svarar vi då? B. Hur kan du få bort x-termen i det högra ledet? Då, vad gjorde vi? Vi subtraherade. Minus 3x. Eller subtraherade vi med 3x. Eller vi adderade med negativ 3x. Det får ni. Men minus 3x har vi gjort. C. Lös ekvationen, det har vi gjort redan. Så här är det. X är lika med 4.